Lugn, ta ett lugnt. Jag rakade mig i morse. Oh, verkligen? Du missar en fläck. Vänta. Ta det lugnt och ge mig en chans att be om ursäkt. För vad? Det där till exempel. Oh, du, din drömska. Passa dig. Du är i kyrkan. Är du alltid så här artig eller har jag bara tur? Levande ljus, ostörda musik. Bra tillfälle för en liten affär på tumman hand. Du slås lika bra som en man. Lustigt, jag skulle just säga detsamma om dig. Det där var ett slag under bältet, eller hur? Nej, men det här. Touché. Visste inte du hade barn? Han är inte så förtjust i soldater. Märkte det. Tillåt mig. Mitt namn är Phoebus. Betyder solgud. Och ditt namn... Är det här någon slags förhör? Mer än presentation. Ska du inte arrestera mig? Inte så länge du är här inne. Får inte. Du är inte som de andra soldaterna. Tackar. Så om du inte ska arrestera mig, vad vill du då? Jag vill veta ditt namn. Esmeralda. Vackert. Mycket bättre än Phoebus i alla fall. Bra gjort, kapten. Arrestera henne nu. Kräv fristad. Gör det. Du lurade mig. Jag väntar, kapten. Beklagar, sör. Kyrkan är en fristad. Finns inget jag kan göra. Men släpa ut henne då. Frollo, du rör henne inte. Oroa dig inte. Domare Frollo vet sedan många år att respektera det heliga. Lägg av, sluta, jag ska gå. Du tror du har överlistat mig, men jag är en tålmodig man. Och zigenare mår inte bra bakom stenväggar. Vad håller du på med? Jag tänkte mig snarare dras åt runt din ljuvliga hals. Jag vet nog vad du tänkte på. En sån klok häxa. Så typiskt för din sort att förvränga sanningen och tänka syndiga tankar. Nåja. Du har valt ett magnifikt fängelse. Men det är ändå ett fängelse. Sätt en fot utanför. Och du är min.